jag som har uppfostrat honom. Bravo! Pappa? Ja? Har inte du någon nyckel? Jo. Vadå? Där. Pappa? Ja? Jag fryser. Jag med. Jag blir galen! Det är ju själva fantastiskt vad den här bilen har krånglar med. Gärna vill jag köpa en ny bil. Äsch på dig, skrälle. Har ni problem? Nej. Jo då. Pappa har låst nycklarna inne. Oj då, men då kanske jag kan hjälpa till. Jag har en bra hjälp i såna här situationer. Jag förstår. Kan du ta den här åt mig? Så backa lite. Ja. Ja, vad lätt det gick. Ja, det var helgen är väl er jobbigaste tid egentligen. Jo, det kan man nog säga. Ja, god jul på er då. Ja, detsamma. God jul. Men var är lillgrabben någonstans? Ja, Håka. Bla, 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 bla. Men lilla gubben, vänta, sitt, stå inte där, mamma kommer. Bla, bla, bla. Armen. Anna, in i bilen. Så skynda på, jag ordnar. Jag är på väg, snälla raden. Anna, jag tar den där, ta den nu här. Så, nu kommer du till mig. Så, ta det bara lugnt. Så, jag måste över här på något vis och vänster. Så. Herregud, den här är helt... Lilla vännen, förstås. Pappa? Ja? Jag är inte kissnödig längre. Ta det här.